Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag på min Instagram så fick jag en kommentar: kan du inte snälla göra en liten härlig budgetrekommendation? Så här kommer 10 stycken budgetprodukter som verkligen lever upp till favoritprodukts liksom stämpeln. De är skitbra, de är billiga, lätta att få tag i. Amazing. Så, jag tänker att vi helt enkelt kör igång. Det här är alltså 10 stycken budgetfavoriter. Den första är från en video som vi har testat ganska nyligen och jag har använt den så himla mycket. Det är den här. Det här är Essence Stay All Day 16 Hour Foundation. Och det här är i färgen 08 Soft Vanilla. Det är en satin finish foundation, svinbillig. Det enda negativa egentligen är att den har väldigt dåligt färgval. Inte lika dåligt som Essence brukar ha, men väldigt dåligt färgval. Och det är synd, men den är så fin på huden. Så kan du hitta en färg som matchar dig, så är det skitbra färg. Eller är det en jättebra foundation. Den sitter länge, den sitter fint, den sitter bra. Jag har bara bra saker att säga om den här. Jag gillar också förpackningen, det är en fin punkt, den funkar utmärkt. Den applicerar fint med både svamp och pensel. Och som sagt, det viktigaste av allting, den sitter hela dagen och den sitter fint hela dagen. Den här kostar inte ens, jag tror inte ens att den kostade 50 spänn, eller typ runt 50 lappen. Och den är så jäkla bra, finns på Lyko. Givetvis lämnar jag länkar till allt det här nere i min beskrivning. Jag ska försöka komma ihåg och säga ungefär vad de kostar i alla fall, för det är många som brukar fråga det. Men allting är länkat nere i beskrivningen och det är alltid reklamlänkar. Och reklamlänkar gör helt enkelt att om du handlar via länken så får jag lite pengar, men det är inget krav såklart att använda det. Men i alla fall, det här är i alla fall Essence Stay All Day 16 Hour Long Lasting Makeup. Svinbra. Rekommenderas starkt. Vad ska vi ta, vad ska vi ta? Jag tror att vi tar den här. Det här är en primer som jag har använt så mycket sedan jag köpte den här. Det här är Isadoras Face Primer Glowing. Och det här är alltså en primer som har... vad ska man säga, den påminner väldigt mycket om strobe cream. Den är alltså väldigt, väldigt återfuktande, den är lystergivande men inte glittrig liksom. Men den har mycket lyster i sig. Jättefin färg på min hudtyp, den har SPF 30. Det är inte ett fullbordat skydd så att man bara kan använda det som solkräm. Men jag gillar i regel SPF i produkter, jag tänker lite desto mer desto bättre liksom. Jättebra, älskar förpackningen, älskar pumpen. Superbra, få mitt smink och både se finare ut och hålla längre under dagen. Så jag tycker verkligen att det här är en jättebra primer, budget primer, som gör sitt jobb, lätt att få tag i. Kostar, om jag inte missminner mig, någonstans runt 150 kronor, vilket är jättebra. Och det är 30 ml, så att den kommer liksom räcka dig väldigt väldigt länge. Och den ger så fin lyster. Och jag kan säga att de här två har jag använt ihop en hel del. And they are amazing. Like really good. Sedan är det också från den haulen där jag gjorde med Essence, så testade jag den här. Det här är Carter Beauty och det här är deras Blaze Highlighter Palette. Jag har använt den här så himla mycket. Alltså de här är så himla fina, jag kan inte... Ja, de är helt fantastiska. Jättebilliga, jag kommer inte ihåg exakt vad den här kostar, men typ 100 lappen. Superbillig, lätt att få tag i, finns på Lyko. Den här är jättefint som en rouge topper typ. Älskar den här så mycket. Älskar förpackningen, den är lätt att ta med. Det är bara plast här, så här billig plast, men jättesmidig att ta med. Litet format, jag gillar den här jättemycket. Och det här är en utav få tycker jag som... Den här ser man verkligen, alltså det ser ut som att man är våt på kinden liksom. Inte glittrig på något vis, utan den är väldigt väldigt metallic. Och jag älskar den så himla mycket, så himlans bra. I love it. A lot. Riktigt bra köp alltså. Det här är alltså i färgen Blaze. Det finns en också som är typ mer kall blå gröna highlighter i den typ. Och den är, den heter någonting annat. Jag är lite sugen på den med, just för att det finns en riktigt ljus highlighter i den som jag tror att jag verkligen skulle tycka om. Så kanske nästa gång jag beställer från Lyko, men jag älskar i alla fall den här. Kan starkt rekommendera. Någonting som jag har testat tre dagar i sträck nu faktiskt, och inte mer, jag har den på mig idag. Det här är Lumines nya Blur Concealer. Det här har blivit en ny favorit hos mig instantly. Shit vad den här är bra. Jag har den på mig nu, jag vet inte om ni ser det så mycket, men det är en fulltäckande concealer. Helt fantastisk, alltså ligger så fint på huden. Den har hög täckning, den får inte mina underögon att se torra eller så här scrappy ut. Svinbra. Jag vet inte, jag har fått den här hemskickad, så jag kan inte riktigt svara på exakt vad den kostar, men den är inte dyr. Lumen är inte speciellt dyr överlag.
Och jag vet inte heller riktigt hur färgvalet ser ut, men det här är i alla fall light som jag använder. Men alltså jag älskar den, jag kan inte inte ta med den. Jag slängde faktiskt ut en annan grej i den här topp 10 listan som skulle ha varit med, för att jag var tvungen att ta med den här, för den är så fruktansvärt bra. Jag tror verkligen att många skulle tycka om den här. Och jag vet inte om den videon redan är uppe, jag skulle gissa det, så har jag precis recenserat alla Lumines Foundation, och det var då också jag slängde in den här i där. Så jag har redan pratat om den en hel del. Om ni vill se hur den här applicerar och varför jag tycker om den så mycket, så kika på den videon. Men alltså, it's so good. So good. Ögonskuggspaletter har jag två stycken. Och det andra sättet att ta med den här är för att de är så vansinnigt bra. Och ni har frågat så vansinnigt mycket. Det är LA Girls nya paletter. Det här är LA Girl Pro Artistry. Och det här är LA Girl Pro Mastery. Jag ska visa er. Det här är den mer neutrala. Ingen är jätteskrikig. Så himla fin. Det är mycket rosa, det är rött, det är bronsiga färg etc. Jag har använt lite mer än hälften av de här skuggorna, men jag har använt dem massor. Om ni hänger med mig på Instagram så har ni sett mig av den här Instagram storyn så mycket. Förutom att den här bara kostar 200 spänn så är det lyxig förpackning, stora pan sizer med riktigt bra ögonskuggor, stor spegel som är jättesmidig, den går både att ställa upp på bordet och böja bakåt. Helt fantastisk. Men den här, det här är mina typer av färger. Det här är då den andra då. Här har jag klistrat fast, jag önskar att jag hade gjort det på den andra också, så att jag kunde spara vilka färger det är. Men alltså de här gröna, oh! Ni såg mig göra en grön look på Instagram med den här väldigt väldigt nyligen. Och oh lord, det är länge sedan ni skrev så många kommentarer och bara we love it, where can we buy it. Den här är svinfin, den enda skuggan som jag inte gillar i båda de här paletterna är den här vit. Nej, för den är jättesmulig. Men den går fortfarande att jobba med, för den är jättefin, men den är väldigt väldigt smulig. Och det är inte de andra. Men de här paletterna som sagt, 200 spänn, svinbra. Nu rullar lite saker här. Svinbra, verkligen. För prislappen är det antagligen, ni ser ju, jag har liksom tre såna här hyllor fulla med ögonskuggor. Jag har dragit mig till de här så himla mycket. 200 spänn, det är inte speciellt mycket. Alltså det är pengar, det är mycket pengar. Men alltså, det är inte speciellt mycket pengar för en så stor, fin och lyxig palett. Älskar de här. Verkligen, kan rekommendera dem så himla mycket. Någonting som jag pratar om ofta, men mer i förbifarten och inte riktigt får sin egen glans, det är det här. Det här är Depends nya ögonbrynspenna. Och det är viktigt att det här är från Everyday Eye-kollektionen. Det är alltså inte den, jag har en sån här, vänta, jag ska visa. De har ju originalet eller vad man säger, det här är den vita som är liksom, om du går in och säger hej jag vill ha Depends ögonbrynspenna, så är den här. Men det här är alltså den gråa då som är från Everyday Eye. Det här är den bästa ögonbrynspennan som jag någonsin har testat. Och jag har testat mycket, det är i stort sett det enda jag använder numera. Och det är en jätteliten penna. Och så är den lite lite triangel, det är jättesvårt för er att se. Den är så himla bra. Alltså jag använder den här numera i mitt kit. Jag har plockat ur alla andra ögonbrynspennor. Nej förresten, jag har kvar de som är mer varmtonade, för ibland behöver man det också. Jättebra, jag har den här i färgen Graphite. Den är gråsvart men inte jättemörk, utan man får pensla på. Som ni märker nu efter den, så gillar inte jag att jättemörk bryn. Men den här färgen är bara så jäkla klockren. Älskar den här, finns inte jättemånga färger men alla är kalla och bra. Utan att bli gråa allihopa. Det här är liksom den som är kallast skulle jag säga. Den här är så sjukt bra, kostar strax över hundringen tror jag, 129 tror jag. Svinbra. Svinbra verkligen. Den i kombination med nästa produkt är någonting som jag har använt mer eller mindre varje dag. Alltså jag vet att jag kan säga så ibland, men när jag menar varje dag så är det när jag sminkar mig varje dag hemma. När jag filmar och sånt så försöker jag byta ut mig så att ni inte alltid behöver se samma sak. För att det är inget kul, ni brukar gnälla på det. Men jag använder de här så mycket, och det är den här också då. Det här är Indie Beauties Up Your Brow Game Brow Fix. Och jag gillar den i den genomskinliga. Nu ska vi se, i den genomskinliga varianten. Jag köpte också hem Armin, heter det så? Jag tror det, Armin. Men den var alldeles alldeles för varm för mig. Så min syster som har varmare hår, hon har mer chokladigt hår. Hon tog den av mig, hon tycker jättemycket om den. Men jag älskar den här, den genomskinliga är fantastisk. Det är en jätteliten borste, which I really like. Och den är genomskinlig, får hårstrån att sitta jättelänge utan att bli crusty. Ni vet, så att man tar på dem och det är bara så torrt. Sitter som sagt hela dagen, älskar komponenten, tycker att den är snygg. Bra prislapp, jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade nu. Jag köpte dem när de lanserades då. Ja, vad kan jag ha köpt?
159 kanske eller någonting sånt. Oavsett, skitbra, värd varenda krona. En av de bästa bryggeléerna jag någonsin har testat. Lätt topp 3. Jag tror den bästa billiga, eller liksom lite mer budget. It's really really good. Kan verkligen rekommendera. Vad har jag kvar? Jag har två saker kvar. Jag har en till sak ifrån The Pen, för att jag måste prata om det. Jag kan inte sluta. Och det är Nova fransar ifrån The Pen. Jag har dem inte på mig idag, för att jag håller på att testa lite nya fransar som jag fått hemskickade. Men alltså, jag vet inte vad jag ska säga, jag använder ingenting annat typ. Om jag får välja så väljer jag alltid Nova. De är dramatiska utan att vara enorma. De är fina, jag gillar att de är vad heter det? Bredare ytterkant. Jag öppnar upp ögat speciellt på min ögonform. De är svinbra, de har en svart, ett svart band utan att kännas plastigt eller tungt. Jag behöver inte använda någon eyeliner till ingenting. Jag älskar de här, de är så himla bra. Kostar 99. Jag tjatar om de här på min story hela tiden. Alltså jag kan inte. Det är de bästa fransarna jag någonsin har testat. Och jag säger det nu, det spelar ingen roll vad jag har sagt, det spelar ingen roll vad jag kommer säga. Det här är, om jag bara får använda en enda frans i resten av mitt liv, då är det de här. Och det har jag sagt ett halvår nu, kanske mer. Love them. Will never use anything else. Jo då, det gör jag. Återigen, samma sak som jag säger med bryngrejerna. Jag använder inte samma och samma samma när jag filmar, för att det blir bara långtråkigt för er. Och det håller jag förstår det. Men om jag får välja så är det de jag väljer. Och den sista är en produkt som jag bara har testat några. Jag vet inte ens om ni har sett videon. Alltså jag förinspelar ju en hel del, som ni kanske förstår, för att jag ska hinna med mitt liv. Och det, när den här videon kommer upp så kanske det inte är så länge sedan för er, men för mig är det ungefär lite mer än 2 veckor sedan jag spelade in den videon. Och det här är Milanis. Det här är Milanis Supercharged Highlighter Duo. Champagnen är en kräm och den mer rosa tonade är ett puder. Dock så tycker inte jag att den champagniga applicerar speciellt mycket som en kräm, utan den applicerar väldigt mycket som ett puder. Svinfina, alltså wow. Milani gjorde så bra. Jag testar massa nytt Milani förresten i den videon som jag hoppas är uppe redan. Men om den inte är det så kommer den snart. De är så himla fina i alla fall. Älskar den rosa som en rouge topper och den här som en highlighter. Eller bara ihop för att få mer en rosa tonad highlighter liksom. Svin bra verkligen. Jag ser fram emot att testa mer Milani. Det som jag testade lite där, foundation, en läppprodukt och lite. Men jag har inte testat så mycket från Milani. Så om ni har några tips på Milani produkter så säg gärna till, för jag vill gärna testa mera. Men den är svinbra. Det var allt för mig idag, inte så jättelång video, 10-12 minuter någonting. Jättekul att göra såna här snabbare video. Vill ni ha fler såna här så gör jag gärna det. Jag har en dyr variant av det här i mina tankar. Vill ni se den snart så I will fix it for you. Lämna en kommentar i så fall. Men som sagt, alla de här grejerna kan jag rekommendera så himla mycket. Allt är länkar i beskrivningen. Använd gärna mina reklamlänkar om ni handlar något. Och om ni inte handlar någonting så hoppas jag att ni tyckte ändå att videon var rolig. Ha en jättebra dag. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!